kan redigera ris och sånt. Jag gillar att ha roligt och vissa blev för mycket ibland. På kuppen där nu, Roger Hansson, han fruktar just det. Kom nu, Strömberg. Och vilka mer ut på Strömberg. Kom lite där. Och passa på din mål. Johan, vilka mål. Det går lite. Så. Rakt upp i mitten. Och så skickar med lång puck. Nej, jag tycker det luktar dålig förlorare och det känns dåligt. Och ger man bort 6-8 minuter av en match, då blir det svårt. Var du bestämd med den utvisningen? Nej, det såg ju att jag hade kommit lite sent med den där. Men vi ser ju situationen här bredvid nu så att det blir ju rätt. Спасибо.